Ja, jag vet. Du älskar tv och dataspel precis lika mycket som jag gör. Men du går kanske inte så ofta på symfoniorkester. I ärlighetens namn, kan det verkligen vara lika spännande som en finalmatch i StarCraft? Ja, det kan det. Och det ska jag visa dig när Score kommer till Jönköping. En spelmusikkonsert av högsta internationella klass.